Hej! Jag vill hyra en bil i helgen. Kan du hjälpa mig? Hej! Självklart kan jag det. Har du körkort med dig? Ja, jag har mitt körkort här. Vad behöver jag mer? Vi behöver också ID-kort eller pass för registrering. Jag har mitt pass i väskan. Hur fungerar försäkringen? Alla bilar har grundförsäkring, men du kan välja extra skydd. Vad kostar den extra försäkringen? Den kostar 80 kronor om dagen och täcker fler skador. Behöver jag betala deposition när jag hyr bilen? Ja, vi tar en deposition på 2000 kronor på ditt kort. Får jag tillbaka depositionen när jag lämnar bilen? Ja, om bilen är hel och tankad får du tillbaka den direkt. Måste jag lämna tillbaka bilen med full tank? Ja, precis. Full till full gäller här för att undvika avgifter. Hur många kilometer får jag köra utan extra kostnad? Du får köra 200 kilometer inkluderat i priset. Vad händer om jag kör fler kilometer än så? Då kostar det 2 kronor extra utöver det. Kan någon annan än jag köra bilen också? Ja, du kan lägga till en extra förare för 50 kronor. Behöver den personen också visa sitt körkort? Ja, vi måste kontrollera allas körkort vid uthyrning. Kan jag hämta bilen här på stationen i Stockholm? Ja, bilen hämtas och lämnas här på samma plats. Vad händer om jag skulle bli sen vid återlämning? Om du är över en timma sen så blir det extra dagshyra. Okej. Och måste jag tvätta bilen innan jag lämnar tillbaka den? Nej, vi tar hand om tvätten. Bara tanken behöver vara full. Vad kul att allt är så enkelt. Hyr många ut bilar i Sverige? Ja, det är väldigt populärt. Särskilt på sommaren. Jag har hört att många kör till naturen på helgerna. Ja, svenskar älskar att åka till landet och njuta av naturen. Det låter jättebra. Hur lång tid tar det att ordna kontraktet? Det går snabbt. Vi är klara på bara 10 minuter. Tack för all information. Nu känner jag mig redo att hyra bil. Varsågod. Se till om du har fler frågor när som helst. Hej Erik! Vad roligt att se dig här på Zooet. Hej Anna! Ja, jag började jobba här förra veckan. Hur känns det att jobba med djur varje dag? Det är fantastiskt. Jag lär mig så mycket om djuren. Har du någon favorit bland djuren här? Jag tycker mycket om lemurerna. De är så aktiva. Ja, de är verkligen roliga att titta på. Visste du att lemurer bara finns på Madagaskar? Nej, det visste jag inte. Det är intressant. Vad gör du på en vanlig arbetsdag? Jag matar djuren, städar burarna och guidar besökare. Låter som om du har fullt upp hela dagen. Ja, det är aldrig tråkigt här. Det händer alltid något. Händer det att du får klappa djuren ibland?
Bara ibland. Mest med de tama djuren som getter. Får du mata tigrarna också? Nej, vi använder särskilda foderlockor där. Det är säkrast. Låter klokt. Är barn ofta nyfikna på djuren? Ja, barn ställer massor av frågor om djuren. Varje dag. Vad frågar de oftast om? De undrar ofta vad djuren äter. Och om de är farliga. Minns du själv första gången du besökte ett zoo? Ja, jag såg en giraff första gången i Malmö zoo. Jag blev alltid fascinerad av pingviner när jag var barn. Vi har faktiskt en pingvinutställning här nu. Åh, vad roligt! Hur är det att arbeta med pingviner? De är ganska nyfikna och simmar mycket hela dagen. Är det många skolklasser som besöker zooet? Ja, nästan varje dag. Vi har särskilda barnaktiviteter. Det låter som ett perfekt jobb för dig, Erik. Jag trivs jättebra. Man lär sig nya saker hela tiden. Jag är glad för din skull. Får du jobba ute mycket? Ja, nästan hela dagen. Speciellt när solen skiner. Underbart. Tack för att du berättade om ditt jobb. Tack själv. Kul att du ville lyssna, Anna. Hej. Jag är förkyld och behöver något mot snuvan. Hej. Självklart jag kan hjälpa dig. Har du hosta också? Nej, mest näsan rinner och jag är täppt. Då passar nässpray eller tabletter bra. Har du feber? Lite feber ibland. Jag känner mig trött. Okej. Har du haft några allergier mot medicin tidigare? Nej, inte vad jag vet. Bra. Det här är en vanlig medicin mot förkylning. Finns det biverkningar med den här medicinen? Ja, ibland blir man torr i munnen. Vissa kan få huvudvärk. Hur ofta ska jag ta den? En tablett 3 gånger om dagen. Helst med mat. Hur länge ska jag ta den? Oftast räcker det i 5 dagar. Eller till du mår bättre. Kan jag ta den tillsammans med annan medicin? Det beror på vad du tar. Något mot högt blodtryck. Nej, jag tar inga andra mediciner. Då ska det gå bra. Men drick mycket vatten också. Finns det ett billigare generiskt alternativ? Ja, vi har ett generiskt läkemedel med samma effekt. Blir det mycket billigare? Ja, det är ju nästan halva priset. Samma verksamma ämne. Är det här läkemedlet receptfritt? Ja, du kan köpa det utan recept. Täcks det av Försäkringskassan? Om du har recept kan du få viss ersättning. Annars inte. Aha, så det är bättre att fråga läkaren om recept. Precis. Det gäller särskilt om du ofta är förkyld. Kan jag köra bil när jag tar medicinen? Ja, men känn efter första gången. Vissa blir trötta. Bra att veta. Finns det några huskurer som hjälper också?
I Sverige dricker många varm saft eller äter honung. Jag ska prova det också. Tack för alla tips. Varsågod och krya på dig. Kom tillbaka om du behöver mer hjälp. Hej och välkommen till intervjun. Hur mår du idag? Hej! Jag mår bra, tack. Lite nervös, men glad att vara här. Det är helt normalt att vara lite nervös. Vill du ha kaffe? Ja, gärna. Tack så mycket. Jag heter Erik och arbetar som chef här på företaget. Trevligt att träffas, Erik. Jag heter Sofia. Berätta lite om dig själv, Sofia. Jag är 27 år och kommer från Göteborg. Jag har studerat ekonomi och har arbetat med försäljning. Varför vill du arbeta hos oss? Jag gillar ert företag och tycker uppgifterna verkar spännande. Vad är dina starkaste sidor, tycker du? Jag är noggrann, social och gillar att lära mig nya saker. Det låter bra. Hur hanterar du stressiga situationer? Jag försöker ta en sak i taget och håller mig lugn. Har du erfarenhet av att arbeta i team? Ja, jag har jobbat i olika team tidigare. Ja, jag tycker om att samarbeta med andra. Vilket slags arbete tycker du är roligast? Jag gillar att ha kontakt med kunder och lösa problem. Kan du berätta om en utmaning du har haft på jobbet? En gång hade vi en svår kund. Men jag löste situationen lugnt. Bra! Pratar du några andra språk än svenska? Ja, jag talar engelska och lite spanska. Vilka fritidsintressen har du? Jag tycker om att promenera i naturen och läsa böcker. Svenskar älskar ofta att vara i naturen, särskilt på sommaren. Ja, det stämmer verkligen. Tycker du om att resa? Ja, jag gillar att upptäcka nya platser i Sverige. Har du några frågor till mig eller om företaget? Ja, hur skulle du beskriva arbetsmiljön här? Vi har en öppen och vänlig arbetsmiljö med mycket samarbete. Det låter perfekt. Tack för att du berättade. Tack själv, Sofia. Vi hör av oss snart. Hej, jag vill gärna köpa en bukett. Kan du hjälpa mig? Hej! Självklart. Vad är det för tillfälle? Det är till min mammas födelsedag. Vad trevligt! Har du någon budget för buketten? Ja, omkring 300 kronor skulle vara bra. Perfekt. Föredrar din mamma några speciella blommor? Hon tycker om rosor och liljor. Just nu har vi fina rosor och färska liljor. Vill du ha många färger eller helst en färg? Gärna blandade färger. Det blir vackert. Bra val.
Vill du också ha någon grön dekoration? Ja, varför inte? Det gör buketten finare. Vi lägger till eukalyptus, det doftar gott. Låter bra. Håller buketten länge? Med snittblommor håller buketten cirka en vecka. Har du tips för att blommorna ska hålla längre? Byt vatten varje dag. Och snitta om stjälkarna. Ställ buketten svalt, inte i direkt solljus. Tack för tipsen. Är blomsterna från Sverige? Ja, rosorna är odlade utanför Göteborg. Liljorna kommer från en lokal odlare här i Skåne. Fint. Det känns mer miljövänligt så. Ja, och då är blommorna också mer färska. Jag ska resa med tåg. Är buketten lätt att transportera? Jag kan slå in buketten så den håller sig bra. Vi har speciella papper som skyddar blommorna. Perfekt! Hur länge tar det att göra buketten? Ge mig bara 10 minuter, så är den klar. Tack. Jag väntar gärna här under tiden. Vill du skriva ett kort till din mamma också? Ja, gärna. Kan du rekommendera en hälsning? Du kan skriva "Grattis mamma. Kramar från Erik." Perfekt. Tack så mycket för all hjälp. Hej, jag har ett problem med min bil. Hej! Vad är det som har hänt med bilen? Det låter konstigt när jag startar motorn. Ett högt, skrapande ljud från vänster sida. Okej. Hur länge har det låtit så? Ungefär 3 dagar nu, tror jag. Brukar ljudet bli värre när du kör snabbt? Ja, ljudet blir ju högre på motorvägen. Jag förstår. Har du haft liknande problem förut? Nej, aldrig. Bilen är bara 4 år gammal. Vad är det för modell? Det är en Volvo V40 från 2020. En fin bil. Volvo är populära här i Sverige. Tack. Vet du vad som kan orsaka ljudet? Det kan vara bromsarna eller fjädringen. Jag måste titta närmare för att vara säker. Hur lång tid tar det att undersöka bilen? Det tar ungefär 1 timme att göra en diagnos. Kostar undersökningen något? Nej, första undersökningen är gratis här. Det var bra att höra. Tror du att det är farligt att köra? Om ljudet ökar bör du undvika att köra långt. Behöver jag lämna bilen här idag? Ja, det är bäst så att vi kan hitta felet direkt. Hur lång tid tar reparationen ungefär? Oftast är bilen klar samma dag, om delar finns. Finns det garanti på reparationen? Ja, vi erbjuder 1 års garanti på allt arbete. Kan jag få en lånebil under tiden? Ja, vi har några lånebilar. Jag kan ordna en till dig. Tack, det vore jättebra. Jag bor i Solna.
Ingen fara. Vi hjälper ofta kunder från Solna. Tack så mycket för hjälpen, Johan. Varsågod. Vi ringer dig när bilen är klar. Tack för att du stannade och plockade upp mig. Ingen fara. Var ska du resa idag? Jag ska till Göteborg för att träffa min syster. Vad trevligt. Jag bor själv i Göteborg. Åh, vad roligt. Har du bott där länge? Ja, nästan hela mitt liv. Staden är underbar. Jag har hört att Liseberg är väldigt populärt där. Ja, nöjesparken. Många går dit på sommaren. Jag hoppas att vi kan gå dit i helgen. Det tycker jag. Vad brukar du göra på fritiden? Jag älskar att vandra i naturen och läsa böcker. Samma här. Bohusleden är ju perfekt för vandring. Tack för tipset. Är du ofta ute i naturen? Ja, nästan varje helg. Om vädret är fint. Har du familj i Göteborg? Min mamma bor där. Och min bror bor i Malmö. Min familj bor i Uppsala. Vi ses inte så ofta. Ja, det är långt. Hur brukar du resa dit vanligtvis? Oftast tar jag tåg. Men ibland åker jag bil. Det är ganska bekvämt att resa med tåg här. Ja, och det går ofta och är ganska snabbt. Känner du någon annan i Göteborg? Bara min syster och hennes familj än så länge. Du kommer säkert träffa nya vänner snabbt där. Jag hoppas det. Folk verkar vänliga här. Ja, svenskar är ofta tysta, men vänliga. Jag har märkt det. Men de hjälper om man frågar. Precis. Vad jobbar du med annars? Jag studerar fortfarande. Läser till lärare. Åh, vad fint. Skolor i Sverige är viktiga. Ja, utbildning är verkligen viktig för mig med. Ja, det var kul att prata med dig på vägen. Detsamma. Resan känns mycket kortare när man pratar. Hej. Kan du hjälpa mig att hitta en ny bärbar dator? Hej, självklart. Vad ska du använda datorn till? Jag behöver den till arbete och lite streaming hemma. Förstår. Reser du mycket med datorn? Ja, ganska ofta. Så batteritid är viktigt för mig. Då rekommenderar jag en laptop med lång batteritid. Hur mycket minne behöver du, tror du? Jag tror att 8 gigabyte ram räcker. Tycker du det också? Ja, 8 gigabyte är bra för vardagsanvändning och streaming. Behöver du mycket lagringsutrymme för filer? Jag sparar mycket bilder, så gärna minst 512 gigabyte. Okej. Tycker du om SSD? De är snabbare än vanliga hårddiskar. Ja, jag har hört att SSD är bäst nu för tiden. Precis. De flesta nya modeller har SSD idag. Hur är det med priset då? Jag har en budget på
10 000 kronor. Vi har flera modeller som passar din budget. Vill du titta på datorer från Samsung eller Lenovo? Kan vi titta på Lenovo först? Jag gillar deras design. Absolut. Här är en populär modell. Kolla på skärmen. Den ser fin ut. Hur länge gäller garantin? 2 år garanti. Vill du köpa till en extra försäkring? 2 år räcker nog. Hur är det om datorn går sönder? Vi har en egen verkstad här i butiken i Stockholm. Många svenskar föredrar att köpa datorn lokalt. Praktiskt. Då slipper jag skicka den långt för reparation. Exakt. Vill du prova att skriva lite på tangentbordet? Men ja, tack. Tangentbordet känns väldigt bekvämt. Hur tung är den? Jag vill att den är lätt att bära. Den väger bara 1,3 kilo. Perfekt för att resa med. Det låter bra. Ingår laddare och väska när jag köper den? Laddare ingår. Vi har väskor till rabatterat pris nu. Då tar jag gärna en svart väska också. Så bra! Ska vi gå till kassan och slutföra köpet? Ja, gärna. Tack så mycket för all hjälp. Hej Anna! Titta vad jag hittade på vägen hem. Åh, en katt. Var hittade du den, Erik? Den satt ensam vid vägkanten i närheten av Sundbyberg. Stackars liten. Så söt den är. Har den ett namn? Nej, den har inget halsband heller. Jag vet inte vad jag ska göra. Har du tänkt på att behålla katten själv? Ja, men jag vet inte om jag kan ta hand om den. Det är mycket ansvar. Men katter är bra sällskap. Jag är ofta på jobbet hela dagen. Då blir ju den ensam. Sant. Men du kan alltid fråga grannar om hjälp ibland. Jag funderade också på att ta den till djurskyddet. SPA i Sverige heter ofta Djurskyddsföreningen, faktiskt. Precis. Och där kan de hitta ett nytt hem till den. Vill du inte prova att ha den hemma några dagar först? Jo, kanske. Det vore bra att se hur det känns. Vad tycker du om att döpa katten till Misse? Misse är ett fint namn. Det passar verkligen. Har du några allergier mot katter? Nej, ingen allergi. Men jag har aldrig haft djur förut. Det är mysigt med katt. De ger mycket kärlek tillbaka. Jag har också hört att katter kan minska stress. Ja, och de spinner när de är glada. Det är mysigt. Jag undrar om Misse är hungrig nu. Vi har lite tonfisk i köket. Kanske Misse vill smaka? Bra idé. Jag ger honom lite. Titta, han äter. Han verkar trivas här redan. Om du behåller Misse måste du vaccinera honom. Veterinären kan också se om han är chipmärkt. Just det. Det är viktigt. Jag bokar tid hos veterinären.
Vad tänker du göra nu? Jag provar att ha Misse hemma och ser hur det går. Det låter klokt. Du kan alltid fråga om hjälp om det behövs. Tack, Anna. Jag känner mig lugnare nu. Det känns så konstigt att mormor är borta nu. Ja, jag kan knappt förstå det än. Allt känns annorlunda. Tror du att hon brukade sitta här och sticka? Ja, varje kväll. Hennes gamla filt ligger kvar där. Jag minns när vi drack varm choklad vid julen. Och hur hon alltid bakade kanelbullar åt oss. Det luktade alltid så gott i köket. Speciellt på fredagar. Kommer du ihåg hennes stora blå servis? Ja, vi fick aldrig röra vid den när vi var små. Men på julafton fick vi alltid använda den. Det var speciellt. I Sverige har många en sån servis. Mormor älskade att berätta historier från förr. Hon berättade om när hon var barn i Uppsala. Jag skulle vilja höra hennes historier igen. Vi kan läsa några av de gamla breven hon sparade. Bra idé! Minns du våra lekar i trädgården? Ja, vi brukade leka kurragömma bland äppelträden. Och plocka smultron på strå på sommaren. Smultron är ett typiskt svenskt bär. Mormor sa alltid att sommaren är bäst här. Jag saknar hennes skratt och fina råd. Jag också. Hon var alltid så klok och snäll. Varje gång vi kom hit kändes det som hemma. Ja, den här soffan minns säkert många skratt. Och familjefotorna har varit här hur länge som helst. Jag vill gärna behålla ett foto av oss alla. Det tycker jag med. Det känns tryggt med minnen. Vi borde samla släkten och minnas henne tillsammans. Ja, det vore fint. Och kanske fika, som hon gjorde. Svenska traditioner är viktiga, precis som mormor tyckte. Vi kommer aldrig att glömma henne. Eller hur? Nej, hon finns alltid kvar i våra hjärtan.